Och nu är klockan 20:45, en kvart i nio. Och sången och dansen ska fortsätta här på midsommaraftonskväll med lite andra toner kan man säga. Vi ska fortsätta kvällen nu med att fira midsommar i Medevi. Grötlunk med Medevi brunnsorkester närmare bestämt. Det ska bli dans till Sten och Stanleys orkester med Sten Nilsson och Kerstin Dahlberg. Allt i en direktsändning från Medevi brunn. Och programvärdar är Gunnar Barke och Maud Nulin. Välkomna till vår avslutande fest och jubileumssändning här från Medevi brunn, midsommarafton 1983. Nu är vi inne i stora matsalen där Sten och Stanleys orkester spelar och det vi hörde inledningsvis var Hava. Men innan den egentliga dansen börjar här för er som lyssnar på Riksradion alltså, så ska vi vara med om något helt annat. Jag lämnar över till Gunnar Barke vid Societetshuset. Husets veranda kan man säga tillsammans med en orkester, därför att nu ska vi som sagt över någonting helt annat. Vi ska bjuda på någonting helt unikt i Sverige, nämligen den så kallade grötlunken i Medevi brunn. Och vi ska ta det, ursäkta vitsen, steg för steg. Och vi börjar precis som det alltid går till här, nämligen med en liten konsert som idag består av ett nummer. Och det är brunnsorkestern under ledning av Lars-Erik Andersson som ska spela chefsmarsch. Thank you.
Ja, det var chefsmarsch komponerad av Viktor Widqvist. Och nu kommer alltså nästa fas i den här grötlunken, i förberedelse för grötlunken. Och nu kommer Svenska arméns tapto, spelad med dels trumma och dels med själva sextetten. Och då låter det på det här viset. Det var ett tapp, så det är så som